Hans Valgren gick bort i maj, 86 år gammal efter en tids sjukdom. På fredag vankas midsommar, en högtid som han älskade. På Instagram berättar Pernilla Valgren att det är tomt när hennes pappa inte finns längre. Det är märkligt tomt nu när pappa inte finns längre. I hela mitt liv har han ju alltid bott i det stora röda huset och kommit ut och mött en med utsträckta armar när man kommit emot honom. De mysiga grillkvällarna på langnöd då pappa alltid stod vid grillen och grillade fläskare. Åh vad han fattas oss alla så så mycket, rött hjärtaplåster. Men det känns också fint att veta att mamma trots saknaden ändå trivs så bra i sitt lilla röda hus och att både Christian och Linus hjälper till med att hålla i ordning i trädgården och kommer ut med jämna mellanrum och fixar det som behövs fixas. Pappa var en fixare av rang och tog verkligen hand om allt på Björkhaga. Så det krävs minst två för att göra pappas jobb. Flinnande ansikte med svettdropp i knuten hand. Så nu är gräset klippt, häckarna är trimmade och det stora röda huset är redo att fyllas med folk som alltid till midsommar. Jag har alltid under hela mitt liv firat midsommar hemma på Lagnö varje år. För mig är det heligt, så självklart gör vi det i år också. Men det blir annorlunda i år. Första midsommaren utan pappa. Pappa älskade verkligen midsommar, hans favorithögtid. Men vi kommer föra hans traditioner vidare. Första snapsvisan kommer alltid att vara, den blomstertid nu kommer. Och jag, som avskyr snaps, har lovat att ta pappas snaps i år och då kommer vi alla att höja våra glas mot himmelen och skåla för dig, pappa. Rött hjärta.